Välkomna tillbaka! Till ett nytt avsnitt av Drömjakten. Och idag är vi på Valentina Sports Club för att vi ska köra OCR. Ja, och varför gör vi det då idag? Jo, men alla vet kanske inte vad OCR är, men det står för Obstacle Course Racing och är typ hinderbana. Ja, exakt. Det är väldigt poppis, har varit i många år nu. Och det är ju så här att nu i helgen när vi släpper det här avsnittet så går ju faktiskt stora Tough Viking av i Stockholm. Som är ett jättestort och populärt Tough Viking, eller vad säger jag, OCR-lopp. Ja. Och både Simon och jag ska köra. Vi ska inte springa tillsammans för jag ska springa med en av mina kunder och coacha honom. Men du ska springa med Levi. Ja, Kristoffer. Exakt. Och Arla, så det ska bli väldigt roligt. Och idag tänker vi så här. Ni är många som ska springa Tough Viking eller kanske har ett annat OCR-lopp planerat. Så vi kommer gå igenom lite teknik. Exakt. Och jag vet också att det är några typiska klassiska grejer som man kan känna sig lite rädd för. Speciellt rampen. Ni som vet, ni vet vad jag menar. Men också typ teknik i monkey bar, ta sig över väggar. Det handlar så mycket om att spara energi där det går att spara och ta i där vi ska ta i. Och rampen är ju då den här, den brukar ju vara i slutet. Det är ju en jättestor skateboardramp i princip man ska ta sig upp för. Och Skateboardramp? Ja men det är väl typ högre. Ja men typ. Och den känns väldigt läskig. Jag har ju sprungit innan så att jag vet exakt vad du menar. Sen är det ju också OCR, man gör ju grejer som det här. Ni kommer få se det här stället vi är på är helt galet. Men du gör väldigt mycket övningar och grejer du inte är van med. Så det är väldigt lätt att skada sig och liknande. Så det är också någonting vi kanske ska gå igenom idag lite grann, så här, vad man kan tänka på. Jätteviktigt att värma upp, speciellt axlarna. Men vi går in i gymmet, eller hur? Visa lite. Det här stället är coolt alltså, nu ska ni få se. Nu kör vi. Är du taggad eller? Jag är riktigt taggad. Alltså jag har ju sett lite grann och det ser så coolt ut. Ja, nu vill jag ha din reaktion här när vi kommer upp till lekplatsen. Jäklar. Alltså, Kolla. shit. Kolla där borta då. Du, det är en sån där vägg. Men du, den går ju upp över taket. Ja, vi går dit och kollar. Alltså jäklar, hur hög är den? Ja, men Men är hög. den där är värre än den på Tough Viking va? Ja, eller? jag hoppas det. Men hallå, ärligt. Du kommer ju dö om du missar den där. Ja, det vill du inte. Den är hög alltså. Och den Men lutar bakåt. jag blir typ höjdrädd. Jag är rädd liksom så här. Vad händer om man kommer liksom lite snett här? Men vi ska gå igenom teknik. Flyger jag ut och ner här då? Är det möjligt? Nej. Alltså ärligt Elin. Ja. Jag tycker den här känns jätteläskig. Känns det läskigt? Ja. Alltså, du som är så lång. jag känner mig väldigt kort när jag kollar upp om man ska vara ärlig. Alltså nu glider ju jag så att här måste man ju liksom... Oj. Ja men du ser. Här, alltså man måste ju verkligen ha fart. Vet du vad du ser ut som? Du vet en sån här hamster i ett hjul. Nej. Jo, prova upp. Nu kommer jag bara tänka på det. Men ärligt, alltså du vet när den går ut så här så känns det väldigt läskigt. För vad händer liksom? Det känns som att man faller så hårt då och bak och... Nej men det här är ju rädslor och om du börjar tänka så då kommer det ju inte gå. Okej, jag tänker några av mina favoritövningar inför just OCR eller man ska hänga och springa. Axlarna. För att värma upp? Ja, gummiband. Guld. Ni kan enkelt packa med det i väskan inför loppet om ni ska köra nu i helgen eller något annat lopp längre fram. Men cirklar med axlarna, bara göra fram och tillbaka här över. Den här är jätteskön. Den här brukar jag göra med typ en pinne på det kan gymmet. man göra. Men när man är iväg, OCR-lopp är ju oftast utomhus. Svårt att packa med 1,5 meter lång pinne Ja, liksom. man kan ju det, men lättare med ett gummiband. Ja. Och det här är bara för att mjuka upp axlarna ordentligt. Du kan ju självklart göra utan gummiband också, men det är väldigt skönt för du kan också göra cirklar liksom. En arm Den för här, den andra. Ja, exakt den. Det är jätteskönt här. Ja. Grym övning, så skriv ner den och spara. Sen axlarna kan man lätt kliva in foten i, veva runt så att det blir motstånd och sen jobbar upp lite och ner där. axelpress. Ja, fast med gummiband för att det ska vara liksom lite stabilitet också. Ja precis, för då får du jobba fram och bak. Ja. För det är det jag känner att du vill ju ha
jobba lite på rörligheten. Exakt. Och sen här brukar jag göra också små cirklar. Ah, Så blir det verkligen att du mjukar upp och förbereder hela axelleden. smart. Prova. Så foten i, Ja. där. Och sen så körde du, nu är jag i och för sig längre, men vi kör. Så. Men typ Och sen då. så står det stabilt, stark mage och så jobbar du upp kontrollerat. Och ner. Så. Och så tänker du verkligen på det. Axeln får jobba. Långsamt. För om du gör långsamt så blir det ju mer stabilisering. Även upp eller? Inte så explicit upp? Ah, nu är det bara Där prova och sen. exakt små cirklar där. Det här känns ju skönt. För det som ofta händer när man kör, det är att man hamnar i ytterläget. Och det är där det är det mest kritiska momentet för att vi kan skada en axel. Vilket är väldigt vanligt i den här sporten tyvärr. Så att hela tiden tänka på att vi vill inte hamna här, utan att hela tiden aktivera. Det ska okej, det där är ju jättebra grej att tänka på, för det tror inte jag att jag har gjort vid tidigare lopp. Nej. För jag körde ett OCR-lopp för 2 somrar sedan, tror jag det var. Och det var då du skadade dig? Jag tror det. Jag vet inte exakt när det hände. Det var inte att jag liksom bara aj, utan jag kände det liksom dagarna efter och sen i styrketräningen efter länge. Och det är 2 år sedan och du känner fortfarande av det? Ja. Men ska jag visa? Om Simon håller så kan jag visa en här. Så vad jag menar med ytterläget, det är att det är lätt att man hamnar liksom här. Då hänger jag i leden. Jag vill använda musklerna. Så kolla skillnaden nu på mina skulderblad om jag hänger här eller om jag hänger här. Här eller här. Här är mycket mer skonsamt för axlarna än om jag hänger här. Jag är ju definitivt sån där. Får se, prova. Det är svårt när jag har hoodien på mig. Men man kommer jag ändå. vet ju, alltså typ, för mycket när man kör OCR, det är ju så här, då ska du göra armgång och grejer. Och då vet jag att jag hänger mer avslappnat, men du vill ju mer hålla upp där. Och det där är faktiskt också en jättebra uppvärmningsövning. Den här ja. Där, ja. Scapula pull-ups. Så det var faktiskt min nästa på listan. Den här gör jag faktiskt varje gång på gymmet innan ett ryggpass eller bröstaxelpass. Bra, jag med. Och mina kunder också. Och där ska jag visa nästa övning. Ja. Okej. Vi kommer ju hänga och klänga en hel del och vi kommer gå igenom teknik i monkey bar och ringarna. Men att värma upp genom att verkligen där. Så jag drar och drar och drar. Jag kan visa åt andra hållet. Så ni ser ryggen, drar. Fan, du måste ha varit en apa i ditt förra liv alltså. Ja, men kanske. De säger det. Vem vet? Det här är också en av mina favoritövningar för uppvärmning. Så jag säger det till alla mina kunder innan man ska köra överkropp. Att få kontroll på skulderbladen. Och det behöver vi ju verkligen i OCR. Så vi ställer oss i en armhävningsposition. Eller på knä. Och så tänker vi på att vi vill tappa ner mellan skulderbladen. Helt raka armar. Och sen pressa upp mellan. Så vi tappar ner och pressar upp. Så vi verkligen jobbar långsamma rörelser. Går som sagt att göra på knä om man tycker att det är för tungt. Långsamt kontrollerat. Går även att göra på armbågarna om man känner att handlederna inte riktigt vill. Den här är helt fantastisk. Jag tycker att den så här sträcker ju verkligen ut skuldrorna och man känner, du vet, så här, jag kan få mycket knutar bakom skuldror och du får verkligen ut det. Lite så här, man kan tänka lite som en så här, du vet, katt som så här ryggar liksom, ser sig själv i spegeln. Det blir lite så. Ja, jättebra övning. Så axlar, skulderblad, sen självklart knän och fötter. Också väldigt kritiskt att man kan stuka dem om man inte är uppvärmd eller har stärkt upp dem ordentligt. Lite som introt när vi sprang och hoppade. Liksom. Det är mycket sådana specialgrejer. Ja. Så att egentligen är det ju nästan till hela kroppen i ett OCR-lopp. Ja. Men börjar vi känna oss lite redo eller? Skojar du? Jag är så taggad. Nu kör vi. Nu kör vi. Den där ser jätterolig ut. Ja, den här kommer ju på Tough Viking. Såg du hur Jäklar. jag använder momentum hela tiden? Ja. Höften. Det där vi pratade om i uppvärmningen. Och sen här har vi... Här är jättebra att ha långa naglar. Det känns som att du var en gnutta ironisk där. Shit.
Den där är jobbigare än vad den ser ut, va? Den här? Ja, i och med att du klättrar liksom speciellt uppåt. Ja. Den här är någon Ja, du. stege. Ja, du kör så. Tänkte det. Det är bra. Jag känner mig alldeles för klumpig för att göra sådär. För att spara energi är det där det mest optimala. Ja, det var inget jobbigt liksom. Nej. Alltså det kan man ju också göra. Ja, det där ser ju faktiskt mycket lättare ut. Ui, Den var ju bättre. Grym. Den här var lite kul. Ja. Men den här, Irish table. Vilken är det? Är det den när man ska över den här? Ja, så tanken är att du ska ta dig över här. Och det finns ju väldigt mycket tekniktips här. Men bara så här, en fråga. Är inte den här en jävligt dum övning? Nej, Alltså den är så jävla... Jag menar som den här är på ett lopp. Varför ska jag över? Alltså det är bara liksom... Det går ju mycket fortare att bara... Ja, det går mycket fortare, men det är mycket roligare att ta dig över. Ska jag prova då? Prova en gång utan coaching och sen så ska jag ge dig lite tips. Okej. Ska jag göra från det här hållet? Vad ska jag göra här? Titta, Här pil. hållet? Det finns en... Va? Det finns en pil på marken. Men det... Kolla ner. Oj. Kolla där. Jag stod på den. Det betyder att du ska över och sen vidare. Ja? Så nu ska jag använda min spänn som jag absolut inte har just nu på grund av löpningen igår. Kör vi. Oj! Oj, shit! Oj! Alltså grejen är, jag har inte så mycket, jag har bara viljan. Aha. Nej, du hade verkligen spänt där. Var det där godkänt? Ja, men det skulle jag säga. Det var verkligen godkänt. Men du kan ju göra det på ett sätt så att du sparar energi. Och jag vill bara säga att så här, jag har ju tävlat i den här sporten och jag coachar människor i den här sporten. Så att jag vill inte ta för mycket fokus här idag, men jag vill mer ge tips. Fast det är alltså så här, det är jag som har tjatat på det här avsnittet. Ja, det är sant. Ja, för att grejen är att så här, det är ju en tid nu då det är mycket lopp av olika slag. Och så är det ju något jag har tyckt varit kul. Jag har kört 3 sådana lopp i alla fall. Och tycker det är kul. Och har skadat mig lite. Så jag tycker det är roligt att gå igenom allting. Okej. Så att Bra. det är på en smål om mig. Då och det kommer är jag just med proffs. Så jag kommer lyssna mycket och fråga mycket. Alltså jag vet inte om man kan leva på gamla meriter, men nu är det ju många år sedan jag sprang EM. Ja, men du har också sprungit EM i det här. Vilket är väldigt coolt. Men hur ska man göra den här då? Okej, ska jag visa? Ja. Okej, Irish table. Det finns ju olika tekniker, men om man tycker att den känns väldigt, väldigt hög, ta tag underifrån, svinga upp benen, över med ena armen, över med andra armen. Oj, nu ramlar micken av. Så. Härifrån, gunga och ta dig upp. Och sen hoppar vi ner. Det ser så effortless ut när du gör det. Och det är det som är meningen. Vi vill använda så lite energi som möjligt. För vi behöver energin för att orka loppet. Man kan absolut göra som Simon gjorde. Springa och göra som en muscle-up över. Men det är inte alla som är så långa. Eller känner att de liksom kan ta sig upp här. Nej. Det här är väldigt svårt. Där känner jag har ju längden där också, armstyrkan. För att jag hjälper ju till mycket att dra upp med armarna redan i början. Exakt. Ja, exakt. Men den är väldigt tung. Ja, här. speciellt om du är kortare. Exakt. Tänk att jag är så här. Då kan jag precis, eller så kanske här, kan jag ändå hoppa upp med benen, över med armen, över med andra armen, svinga upp och över. Snyggt. Ska jag prova den där och se ifall det blir någon skillnad? Prova. Sen Okej. är ju grejen, det enda jag tänker på med den här är att den kommer ta längre tid för mig. Ja, än den absolut. andra. Alltså den andra går ju fortare. Men jag menar bara, alla är inte så långa som du. Jag får inte hoppa nu för då gör det ont. Där. Så. Där ja. Över med andra armen också. Jag tyckte den här var svårare. Men det är nog för min längd. Fan vad svårt. Men Gör nu, din teknik igen då. du körde båda armarna. Exakt, så du vill hamna i armvecket liksom. För den här är ju... Ja, det där går ju. Alltså jag kommer ju göra den här. Ja, gör den. Men för de som är lite kortare så tror jag ju definitivt på din. Ja. Alltså, men man borde ju försöka, om man bor i Stockholm borde man ju ta sig hit och träna. Verkligen. För den här är svår. Sen är det ju också att ofta springer man i team och kan hjälpas åt lite. Ja. Det är ju roligt att springa med dem. Faktiskt. Vet du vad man kan göra? Nej.
Då kan man ställa sig så här. Så kan du kliva på min rygg. Ska jag göra det med? Kliv där, ja. Jag ställer mig typ där. Jävlar. Den där gick ju jättebra. Nu tar jag mig inte hela vägen upp. Men... Ja. Snyggt. Kom igen. Men alltså, snyggt. Den här är ju rolig. Den här kommer dock inte på Tough Viking. Väven. Om de inte har lagt in den nu på senare år. Det var ju några år sedan jag tävlade. Men då är det i alla fall du ska under de röda tror jag. Över de grå. Vänta, va? Ja, Jaha. eller tvärtom. Men vi kör över de röda och under de grå. Tror du? Jag bara Som tänker hur det är fysiskt möjligt. Ska jag visa? Helst. Eller vill du prova först? Ska jag prova först och se? Men får man hjälp av någon sån? Eller ska man Nej, helst ingen hjälp. över röd? Ja, vi kör över röd. Jag känner bara att paketet kommer ju... Ja, det blir nog inte så skönt. Men shit, det här känns bara... Oj. Så. Ja, och sen under. Oj. Bra! Men nu är det liksom problem. Och sen över. Tjena! Du, den här är inte lätt alltså. Och nu är det under den här. Ja, oj. Bra! Fy fan vad jobbigt! Snyggt, Simon! Och det är det här jag menar. Andas igenom varje hinder. Jag andas sen. Ja, men då kommer det bli jobbigt. Det är jobbigt. Men den här var skitsvår. Ja, men den här är kul. Jag vill också göra. Men Elin, den här var jättejobbig. Jag trodde man bara skulle klättra under allting. Ja, nej. Så att, vad sa vi? Över de röda. Ja, exakt. Sen när du är här. Det jag brukar göra det är att jag tänker verkligen så. Det där var ju lite... Så. Men va? Så är man klar. Alltså du var ju 4 gånger snabbare än mig på den här. Men ser du? Jag använder inte så mycket energi. Jag använder momentum Ja. och teknik. Gjorde inte jag det då? Jag är inte andfådd, du var. Var det ditt sätt att säga nej? Ja. Men Elin, det här, ringarna, det är en av mina favoriter. Jag tycker den är skitrolig. Jag tycker jag är bra på den. Men någonstans har jag skadat mig innan. Jag vet inte om det kan vara här. Kanske. Men jag tycker vi kör den här. Jag vill verkligen prova den här. Men jag ska ge lite tips. Ja. Så här är det ju verkligen det här vi pratade om med uppvärmningen. Att vi vill inte hamna i ytterläget. Utan vi vill hela tiden hålla starka skuldror och rygg. Och pendling. Använda höften och ni kommer förstå vad jag menar. Kom. Okej? Så för det första vill vi ha med oss farten. Så luta er lite bak och fram. Sen böjer vi bakre armen. Ser ni? Böjer baker. Kommer fram. Böjer bakre. Fram. Åh jävlar! Du skulle kunna vara med i Gladiatorerna, Elin. Jag vill det. Ja, det hade jag också velat. Så att Wow. jag använder verkligen höften. Sen nu tog jag varannan ring för att jag har gjort det här väldigt mycket. Det behöver man inte. Men jag sparar ju tid och energi. Du får mer momentum vid varje också. Ja, men om man inte känner att man vågar det så kan man absolut ta varje. Böj bakre, du kan till och med. Men här hamnar många och blir fast. Man ska ju aldrig hänga på en ring. För Nej, då har men du då ju... blir det väldigt jobbigt här. Ja. Och så börjar folk sprattla så här. Och då blir det väldigt svårt. Så det vi vill är alltså bakre, vidare. Bakre, vidare. Bakre, vidare. Det ser så snyggt ut när du gör det. Så böj och det här momentumet som jag pratade om. Okej, din tur. Och Ska jag tänk också nu ta- på din axel. Vilken axel! Vänta. Så luta bak först och hämta fart. Jag har handsvett kände jag. Snyggt. Och böj bakre. Och där såg jag direkt en grej vi kan jobba på. Vadå? Jättebra, men kolla här. Vi kan spola tillbaka. Ja. Du var här. Ja. Om du roterar Ja. på varje så får du med dig momentum på ett helt annat sätt. Så tänk er verkligen att ni ska rotera i varje.
Var inte den där första ringen lite, mitt handsvett bara gled i den där. Ja, det var lite halt. Ja. Så luta bak. Tänk, jag kommer hit. Okej, nu har jag överkroppen riktad hitåt. Bak, jag vänder. Överkroppen riktad dit. Här. Överkroppen till dig. Vänd. Ja, du vrider ju verkligen 180 grader. Okej, en gång till. Jag var taggad. Ja. Men fan, Underbart. den här ringen var jättesvår. Ja. Jag vet inte också, så jag får inte alls nå. Det är också hur du greppar. Ta tumlås. Ja, men det gör jag. Ja, bra. Den är bara, fan. Känns knappt, det känns som jag håller en liten loops-flinga liksom, för den är så liten också. Där. Alltså- Böj bakre. Och vänd. Exakt, spänn magen. Vänd åt andra hållet. Snyggt. Ja, det var bara första ringen. Alltså. Och vänd. Fan, det kommer ju fler sådana där. Och vänd. Bra. Mycket bättre. Wow, vilken skillnad. Nej fan, de där svarta, det går ju inte. Skitringar. Åh nej! Nej, men de är De är hala. smala och hala. Ja. Smålar. Men det gick ju jättemycket bättre på de första. Ja, Ja. men det här är kul. Elin redo för laxtrappan. Den här kommer ju alltid vara liksom hatkärlek. Snyggt. Och sen pling! Grymt! Alltså det där är riktigt imponerande. Tack! Alltså den här, jag hatar den och jag älskar den för att det är så mentalt. Man vill inte komma snett och ramla bakåt. Jag är också lite rädd för min nacke. Det är dags för rampen som jag vet att många drömmer mardrömmar om inför OCR-lopp. Inklusive mig själv. Nej, men det finns så mycket tekniktips som gör att det inte alls behöver vara så där läskigt. För det första, det är det sista hindret oftast på ett OCR-lopp. Så det är bara att ge allt du har. Några tips. Det många gör fel, det är att man springer rakt in i rampen. Rampen lutar. Då behöver du också luta bakåt. Så mitt första tips det är att luta bak, följ med rampen och blicken högt upp. Sen, det som funkar bäst för de allra flesta det är att tänka 1, 2, 3 och att du hoppar på sista steget. Så du accelererar inte för tidigt utan du kan nästan jogga fram. Sen börjar du öka 1, 2, 3 och hoppar på den sista. Det du sa där känner jag igen för att när man har sprungit sådana här lopp folk börjar ju sprinta liksom. Så blir de trötta och sakta ner innan de ens liksom kommer till rampen. Exakt, Det gäller ju så bara du att kan- hyfsa tempo här. Sen här någonstans. Ökar du, Så- exakt. Så några så trycker meter du innan på. accelererar du och sen 1, 2 så hoppa på tredje. Men ärligt talat, Ja. den här är ju mentalt läskig för många. Alltså det är ju verkligen alltså en jävla vägg du ska upp för. Och jag är ju väldigt rädd ofta liksom för att så här, vad händer om jag är där uppe och inte kommer ända upp? Det blir som ett högt fall. Det känns ju läskigt. Där är ju det att vi vill inte vända oss. Om man känner att jag kommer inte upp, att vända sig, det är då man ofta kan vricka fötter eller hälsenorna kan liksom gå sönder. Så att det bästa man kan göra det är att bara glida ner. Med ansiktet mot väggen och händerna mot väggen. Som, exakt, jag kan visa en gång. Jag springer, känner här, nej det kommer inte gå. Snyggt! Glid ner på alla 4 och bara säker mot väggen. Då kommer det inte du skadar dig. Så du springer, du tar i. 1, 2, 3. Nej, det går inte. Glider ner. Så kommer vi inte skada oss. Och inga stugade fötter. Ska du prova då? Ska jag börja med den lätta och se? Okej. Ja, det där var ju lätt. Fast! Vad? Hur kommer jag ner? Vänd dig om och glid på alla 4. Som jag visade om du failar liksom. Ja, just det. För jag känner på rumpan kan bli läskigt. Ja. Åh. Det här hade... Är du rädd? Fan vad obehagligt det var. Okej, men ska jag... Du, den där är ju hög alltså. Ja. Alltså jag känner ju av i vaderna. Ja, vi sprang jag- i Midnattsloppet i helgen. Ja, jag och Elin sprang Midnattsloppet med Björn Borg och alltså ärligt, jag är så tacksam att jag fick springa med dem. Det här är ingen reklam. Nej. De bjöd med oss och vi fick springa Midnattsloppet med dem och det var... Så kul. Det är nog den roligaste upplevelsen inom liksom lopp jag har haft någonsin. Ja, Det var så mycket människor som folkfest. ja verkligen.
Jag försökte ta rygg på dig i typ 2 kilometer. Sen... Alltså det här måste vi faktiskt prata mer om tycker jag. Ja, men vi gör det sen då. Jag ska ta väggen först. Ta väggen först. Jag vill också ta väggen. Det var länge sedan jag tog den. Ett försök. Okej. Ja! Snyggt! Bra! Oj, högt här. Oh. Ja, ni som har missat så är ju Simon höjdrädd. Har ni inte sett när han hoppar bungee jump från en luftballong så gå in och klicka på avsnittet. Alltså det här känns obehagligt alltså. Simon, du har hoppat bungee jump från en luftballong. Ja, och inte fan hjälpte det. Varför blir jag aldrig van med höjder? Jag tycker ändå att jag utsätter mig för det ganska frekvent ändå. Bra glid. Ska du hämta fart där borta? Ska kolla om benen finns det där. Det var ju exakt det där du inte skulle göra. Du ska inte ta så där långsamt. Men jag ska kolla om benen finns här. Ja. Ja, där så. Hittar du benen? Tack. Där ja. Alltså, jag tror jag måste vila benen inför lördag faktiskt. Ja, jag med. De har sprungit en del. Ja. Men det var värt det i helgen med Midnattsloppet. Ja, vi måste prata om det. Jag trodde du skulle hjälpa mig. Nej, du klarar dig själv. Snyggt! Så, gud vad skönt att sitta här. Känner man sig inte lite som kungen i djungeln när man sitter och ser ut här över hela... Kungen i djungeln? Alltså, apan i djungeln kanske? Vet du vad det känns som här? Nej. Det här stället. Lite som att man är med i Gladiatorerna. Ja. Alltså det har ju varit en dröm som man var liten. Tänk om det kommer tillbaka och du och jag får vara med i det. Ja, det hade varit kul. Hade vi klarat det? Det är väl en tjej och en kille som vinner, eller hur? Alltså det är ju utmanare. Exakt. Tänk om du och jag hade plockat hem det. Men tänk om jag blir gladiator då? Då har inte jag en chans. Det hade dock varit väldigt kul. Ja. Jag måste nog bygga på lite styrka. Och du inte han kom på en Atlas, 110 kilos pjäs eller vad han vägde. Han var ju så här jätte... Eller Ako. Ako var ju med, vår kompis. Ja. Han var ju kung i ringarna minns jag. Ja. Vad hette han? Toro. Just det. Just Kom man det, in med med ros i rosor. munnen. Ja. Så roligt i alla fall. Men vi skulle ju prata om Midnattsloppet hade vi tänkt. Ja, för att vi sprang ju det i helgen med Björnborg som sagt. Och hur många var vi? 20? Ja, och det var totalt 40 000 människor alltså som sprang. Ja, de sa ju det i högtalarna. Ja. Helt galet. Alltså wow! Ja. Och sen är det känns som det är nästan lika många som står och kollar på. Så det var ju en folkfest. Ja, och så bygger ju liksom företag upp så här montrar och DJ-bås och spelar musik. Det var ju så här idrottslag typ med cheerleaders som stod och så här showade jäms med och någon kör. Ja, alltså när man sprang upp för den här värsta backen som alla snackade om. Jag märkte inte ens av backen för det var så mörkt och det var marschaller, heter det va? Ja, längs vägen. Så jag kollade på dem och bara wow! Och sen kom man upp till den här kyrkan. Maria kyrka är det va? Jag tror den heter så. Ja, där stod ju en kör och sjöng. Alltså ja, det var så coolt. Ja, magiskt. Ja, nej men det var fasen. Man får så mycket ryggdunk längs med vägen. Och jag såg både du och vi sprang ju high-five. Det är så mycket barn som står och bara vill ge high-five som alla som springer. Det är så himla kul. Så tack till alla ni som kollade och hejade på. Jag fick så mycket energi av det. Ja, alltså det hade ju inte varit alls samma grej utan människorna som hejar. Nej. Man märker alla som typ på balkong och fönster ut mot där loppet går. Satt ju typ med vin och ropa och det var... Jag kommer vilja göra det här varje år tror jag. Ja, jag med. Jag förstår inte. I varje år har jag sagt så här, varför är jag inte med? Det är ju som en fest utan liksom att behöva gå ut, alltså ut på klubb. Ja, utan du det. springer och det kändes som man typ flög fram. Ja, du gjorde det. Alltså, Ja, det gick snabbt. grejen är att så här, jag vet ju att jag inte har samma tempo som dig. Men jag tog rygg på dig de 2 första kilometerna. Men det svåra är att det var så mycket folk och klungor. Så att man får liksom så här, när man får en lucka och typ 2 personer kanske får en glipa emellan. Att man smiter emellan. Men istället för att du då bara smiter emellan och sen håller en lite högre pace eller hastighet. Så sprintar du fram till nästa. Ja, men... Och sen igenom. Ja, det blev ett lite sånt lopp. Det var väldigt jobbigt faktiskt. För att det blev sprint, stopp, sprint, stopp, sprint, stopp. Så det var ju svårt att hålla ett snabbt jämnt tempo. Och, och jag som inte är lika löpvan tyckte det var. Men det gick ju ett tag. Ja, du var jätteduktig. Jag är så imponerad. Tack. Men sen var det var någon gång jag fastnade bakom en klunga. Men du hann förbi. Så du kom så långt bort. Och då var jag så här, okej, jag hinner ikapp dig.
Men sen ska jag ju fortsätta hålla ditt tempo också. Och då kommer jag ha ganska liksom hög puls. Jag bara, det kommer inte gå. Så försökte ropa, men det gick inte. Nej, jag var lite i min egen lilla bubbla där. Men det blir man. Och man blir ju verkligen liksom taggad i det. Men det var kul. Jag vet att liksom jag sprang och skrek på dig och bara, fan Elin, tänk på att du är en Ferrari. Jag bara, Fiat, du får fan chilla. Men vi har ju faktiskt ett avsnitt som kommer. Och nu höll jag på att säga mig, men jag sa ju någonting tillbaka när du kallade mig Ferrari. Det är den. Cliffhanger! Ja. I alla fall så var det i alla fall superkul. Ja. Och nej men alltså, om ni någon gång känner att ni behöver en extra motivationspepp, för att jag vet ju att det kan göra jättemycket att sätta upp mål. Sätt upp Midnattsloppet som ett mål. Du kan springa 5 kilometer, 10 kilometer eller 21 kilometer. Så man kan verkligen välja. Och folk som aldrig har sprungit ställer upp och kör. För att man får så mycket energi av alla andra. Ja, och det där är ju inte ett lopp heller som jag upplever kanske så här för folk som bara, nu vill jag slå ut PB. Nej. Liksom för att det är så mycket folk så det är svårt om man vill springa fort. Om man är så pass duktig. Så att det här är ju mer en folkfest. Man gör det för skojs skull. Ja. Och som du säger så här, vill man komma igång med träning eller även om man tränar regelbundet. Det är ju nice att ha ett lopp eller någonting att tävla inför. Boka med en kompis till exempel. Det hade varit grymt. Ja, Men hur gick loppet för dig förresten? Känner du dig nöjd liksom? Ja, alltså grejen är att precis som Simon sa så var det svårt att typ springa sitt snabbaste. Det gick ju absolut inte för att det var så mycket folk. Speciellt om man vill slå PB, det kan man ju fortfarande göra. Men då måste man köra i tävlingsgrupp typ. De som startar först så att man inte har folk framför sig. Så att det gick jättebra. Alltså jag kände mig så lätt och bara tog in atmosfären. Och så tacksam att kroppen faktiskt låter mig göra det. Ja. Och all hård träning som jag har lagt ner de senaste månaderna ger resultat. Så kul! Ja, det är faktiskt jättekul. Hur var loppet för dig? Alltså fantastiskt. Alltså samma, jag verkligen bara sög in allt. Det var, jag bara log. Alltså jag var så hög liksom på glädje när jag kom i mål. Sen också så här, jag hade ju ett drömmål någonstans. Men jag vill komma in under 50. För det vet jag ändå är så här, en gräns som jag tycker är så här jävligt bra att springa milen på. Och det var ändå något så här, jag bara, det kommer bli tufft. För att jag har liksom löptränar inte direkt. Men jag kom in på 48,5 minut lite drygt. Så jag är supernöjd. Och jag kände att jag kunde springa fortare. Men jag var ju, i och med att jag inte springer mil eller någonting, så vet jag ju inte hur mycket jag behöver spara mig. Nej, man vill inte vägga liksom. Nej, så att jag kände ju bara när jag var i mål att jag hade kunnat pressa mig mer. Men det är också en härlig känsla. Så här, frustrerande på ett sätt, men också så här, jag var så nöjd och någonstans ville jag landa i vad mina målförväntningar var. Och hur jag nådde över dem och ändå kände mig pigg och glad i kroppen. Liksom. Ja, alltså när jag och Simon gick in i mål, alltså våra ögon bara lyste. Vi bara, oh my god, de andra bara, vi åker hem. Vi bara, nej, vi vill gå ut på stan. Och det var sån härlig stämning. Alltså Söder, varför hänger jag inte på Söder? Och jag hivade en massa bira och käkade flera chokladbollar. Ja, det var några chokladbollar som flög ner. Men, nej, men det var så nice när vi gick där längs Hornsgatan till Slussen. Efter och bara, där jag tog en promenad och gick av oss lite. Vi får köra en liten Söderrunda snart tycker jag. Det vore trevligt. Vad gör man på Söder? Man myser runt. Jag ska faktiskt flytta till Söder. I några veckor. Ja, jag ska prova flytta dit bara för att prova om jag gillar det. Jag bor ju i Vasastan men vill prova Söder. Och nu ska en av mina närmsta vänner åka bort i några veckor. Som bara prova att ta min lägenhet. Så nice. Ja, jag tror du kommer gilla det. Jag tror du kommer gilla det. I och med att du bor ju runt Rörstrandsgatan, det här mysiga området i Sankt Eriksplan. Det är ju lite det myset som även finns på delar av Södermalm. Så att jag tror du kommer gilla det. Hon har skrivit en lista med en massa tips på restauranger och mysiga grejer att göra. Gud vad nice. Får vi bocka av lite. Kanske ni får hänga med. Who knows? Har ni några tips på restauranger, kaféer, vad man ska göra på Söder? Jag är ju alltså inte från Stockholm och jag har ingen koll på Söder. Skriv här, kommentera. Så provar vi. Ja, men vad kul, jag blev faktiskt taggad på det. Och jag är taggad på Midnattsloppet nästa år. Så att sprang någon av er, kommentera. Och hur det gick och vad ni tyckte. Det vore jätteroligt. Och jag vill också säga att det är inte mycket som slår känslan av att se så många människor i rörelse. Alltså mitt coachinghjärta bara glöder. Det är så fint att människor faktiskt tar sig den tiden, lagt ner tid, energi på att träna och sen bara dedikerat sätta upp det målet och slutföra det. Ta sig in i mål. Alltså, nej, men du, på tal om att röra sig. Nu vill jag testa den här hinderbanan som finns där nere. Okej. Den är helt sjuk. För vi har ju ett till lopp på lördag.
Ja, då springer vi Tough Viking. Och det är ju precis förmodligen när ni som ser det här, när det släpps. Då är det dags. Så att jag hoppas att ni som tittar på det här, någon kanske ska springa och få några värdefulla tips på hur du kan värma upp och tänka på inför loppet. Verkligen. Så fokusera på uppvärmningen, axlar, knä, fotleder och tänk på rampen. Våga luta dig bakåt. Ringarna, aktivera ryggen så att vi inte skadar axlarna. Vad mer har vi gjort? Irish table, det är bara ta det över. Ja, exakt. Den är hemsk. Har du något tips att slänga med innan vi kör ett varv i hinderbanan? Alltså jag som kanske inte är en elitlöpare på det, jag säger njut. Alltså ha kul. Det är ett kul lopp. Man gör ofta med en eller flera kompisar, så ha kul. Och även de som är elit, eller har varit elit, är inte det längre, har varit. Ha kul. Det var alltid mitt nyckelord. Och det är då det går som bäst. Sätter du för hög press på dig, det är då det skiter sig. Så njut av att du kan och att du får. Exakt. Nu kör vi. Vänta, kommer vi båda ner här? Samtidigt. Ska vi göra ett snyggt outro när vi bara glider ner? Vänta. Och sen så bara... Först armarna. Ja, först armarna och sen så släpper vi. Ja, 1, 2, 3. Och glid. 1, 2, 3. Men du Elin, alltså jag är helt slut. Alltså det är så mycket jobbigare än man tror. Det är tufft. Men det är det jag menar, som jag har pratat om hela den här videon idag. Att spara energi där det går. Försök andas, slappna av, njut också. Ja. Och jag känner också en grej som är, men dels är det är mycket övningar man aldrig gör. Så det är ju det här, det är ju lätt att skada sig, det är lätt att inte veta hur man ska göra heller. Så det är ju viktigt. Men, som alltså vi sprang midnattsloppet i lördags, idag är det tisdag. Jag sprang 8 kilometer igår med någon run club. Det var dumt, alltså att springa så långt. Jag hade inte tänkt. För jag är vila. Ja, jag är trött i kroppen och det är något som man inte får glömma, hur viktigt det är att vila. Speciellt inför ett lopp, att man laddar upp liksom med kolhydrater, mycket mat och liksom... Jag tror att du sa att det var någon som la upp bra tips inför lopp häromdagen. Ja. Exakt. Vad man ska tänka på. Ja. Typ sova, äta ordentligt, dricka vatten, elektrolyter. Kan ha varit du. Jag tror det. Kan också varit jag som råkar skicka till mina kompisar som jag sprang med. Nej men skämt åsido, det är faktiskt så viktigt. Just de 5 grejerna. Prova det, speciellt om ni ska köra nu Tough Viking i helgen. Elektrolyter, vatten, stor skillnad. Äta, som du sa, kolhydrater, fylla på. Sen inför loppet också, ät inte för tätt inpå. Nej. Utan jag skulle säga en stor måltid typ 2-3 timmar innan. Och sen mellanmål typ 45 minuter innan. Så man ändå har, det är ändå 15 kilometer. Ja, man behöver verkligen så mycket energi som möjligt, för det är långt. Men med att det är hinder också så tar det tar ju lång tid. Det är ju inte bara att du springer 15 kilometer, det är ju hinder längs med vägen också. Men det är det som är kul. Ja. Och jag tänker njuta av det. Ja. Så att jag ska se till att jag är utvilad. Idag kommer jag inte träna mer, utan jag ska verkligen vila upp mig. Så jag får tillbaka energi, ladda upp med mat. Hinner ju något träningspass till innan loppen, men ändå liksom, jag vill verkligen vara utvilad. Ja, för det är också tredje grejen, just det här med att sova och vila ordentligt. Kör inget tufft benpass så här dagarna innan, utan lite lätt träning dagarna innan. Vila kanske till och med på fredagen. Och sen spring i sköna kläder. Bra skor. Det är ju lera, så det kommer bli halt. Det kommer vara isvakt, du kommer bli blöt. Så kanske inte något du är jätterädd om heller. Men hur kommer det gå för oss då, tror du? Alltså jag springer ju med en kund. Han har tränat jättebra. Men nu sista veckorna har han varit sjuk. Så vi får se hur det går för honom. Ni kanske har sett honom. Det är Sebastian Tadros som också finns här på YouTube. Han är ju grym. Jag älskar Sebastian. Så det är ju tufft om man har varit sjuk. Jag hoppas han har hunnit återhämta sig nu i alla fall. Och... Ja, vi skulle ha tränat den här veckan, men han är fortfarande lite krasslig. Och just när det är halsen så vill jag inte att man ska anstränga sig för mycket. Det är väldigt dumt. Men hoppas han blir riktigt frisk nu då, så att han verkligen kan köra på. Han får springa med dig. Ja, du är så välkommen att springa med oss i så fall. Nej, jag hoppas att han kommer kunna tävla. Men jag tror att det kommer gå bra. Men verkligen fokus, ha kul, ta in. Det är också ett väldigt bra träningspass. Det är ju det. Och hur tror ni det kommer gå för oss? Kommentera! Och kommentera om ni ska springa och om ni har gjort, eller om ni har gjort något sånt här förut. Ja, eller om ni har frågor inför ett annat lopp som kommer. Alltså ni kanske har frågor som vi inte har nämnt idag. Ni kanske vill ha fler tips. Så får ni jättegärna kommentera det.
Och som ni vet, vi testar ju högt och lågt, det har ni märkt hittills. Och vi gör ju roliga aktiviteter, vi vill bjuda andra människor som vi tycker om och som vi tycker är fina saker och ge tillbaka till dem. Så att kommentera, säg vad ni vill se mer av. Vi är jätteöppna fortfarande och vi är så tacksamma för alla fina tips vi får in. Och när ni skickar meddelanden till oss och berättar vad ni tycker om kanalen. Vi blir verkligen så glada. Det betyder så mycket. Men jag kom på en grej. Höll du på med någon sport när du var liten? Ja. Jag är nu en har ju du fått testa min sport. Jag tänker, får jag testa din sport? Jag spelade i fotboll som fram tills jag var 16 kanske, 15-16. Så det gjorde jag hela uppväxten. Så Ska jag få spela fotboll någon dag då? Ja, det kan det nog bli. Jag är inte riktigt bolltjej. Nej, du är bra löpare. Det är också väldigt stor fördel. Behöver hålla koll på bollen då. Ja, det är den. Det tror jag du löser. Ska vi prova fotboll? Ska vi testa det? Kommer det här? Ja. Och tusen tack för er som har tittat. Och glöm inte att prenumerera på kanalen för att vi har några riktigt roliga och krispiga avsnitt som kommer. Bland annat en pojkdröm till mig som verkligen uppfylls. Och jag tror du också upplevde en dröm som du inte visste att du hade kanske, va? Nej men alltså wow, vi har redan spelat in det här avsnittet och det kommer snart. Så prenumerera som Simon sa, ni vill inte missa det här. Det är galet. Tusen tack för att ni har kollat. Puss och kram, ta hand om er.